Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank. Känner mycket välkomna till arenan i Västerås till den 23:e utav de 26 bandyomgångarna i elitserien. Här bjuder vi er på Tillberga mot Villa. Pelle Marklund heter den något kraxige kommentatorn den här eftermiddagen. Vi hoppas att ni ska ha mycket nöje utav den här sändningen som alltså kommer ifrån arenan i Västerås istället för Hubbovallen där det var tänkt att spelas Winter Classic. Hörrni, vi har ett knippe matcher den här eftermiddagen att hålla er uppdaterade om. Och det handlar då om de här matcherna. Färdigspelat är det mellan Hammarby och Bollnäs. 6-1 seger till Hammarby. Vetlanda Edsbyn slutade 2-5. Sirius har besegrat Gripen med 5-2. Och så pågår det några matcher. Tellus Vänersborg står 1-3. Broberg Västerås står 0-4. Och Sandviken Kalix står 3-4. Har ni hört. Nu ska ni också få se tabellen. Som den ser ut med de färdigspelade matcherna. Där har ni den och ni hittar våra lag på 11:e respektive första plats. Detta fantastiskt ångande Villa med 11 raka matcher utan förlust. Nu ska ni få träffa tränarna Johan Sixtensson i Villa och den assisterande tränaren i Tillberga, Olle Wiberg. Ja, Johan Sixtensson, tränare för Villa. Det blev inget Winter Classic. Nu handlar det om inomhusmatch mot Tillberga istället. Vad säger du? Ja, det var snabbt på given, eller på att säga, igår kvällen så nu fick beskedet. Så att, lite tråkigt på ett sätt. Sen är det klart att båda lagen är vana att spela inomhus och under bra förutsättningar. Så att det är kanske mest rättvist då. Hur oslagbart är Villa? En lång svit nu utan förlust. Ja, det vågar jag inte svara på. Men vi har spelat bra nu en längre tid. Har vi gjort. Vi är väldigt stabila och trygga i vårt spel. Så att, men det gäller att vara nollställd inför varje ny match hela tiden. Det har vi varit bra på, det behöver vi vara bra på det idag också. 11 matcher tror jag det är om jag har räknat rätt. Vad betyder en sån här svit för er i gruppen? Ja, men det är klart att det stärker självförtroendet mycket. Och vi har lätt för att kunna trycka på saker när det inte blir som det blir. Liksom, va? Det är lätt att hitta felen. Man säger så att vi gör inte så stor sak av vårt spel nu, utan vi liksom försöker bara att nöta på hela tiden, och det har vi varit bra på. Är det en klurig match det här, Tillberga borta, Tillberga som har besegrat lokalkonkurrenten VSK, Edsbyn, tagit poäng mot Bollnäs? Ja, absolut, vi har en högsta respekt för Tillberga, så att gör inte vi våra saker rätt här ute idag, då åker vi på stryk, det vet vi med oss, så att vi måste vara oerhört ödmjuka och väldigt fokuserade hela tiden, vare sig vi har bollen eller de har bollen. Läget i laget. En målvakt kommer in och en annan kan inte vara med. Nej, Jon Karlsson är tillbaka. Fick jag hoppa in senast lite plötsligt då när Timfors skadade sig knä. Och Jon har ju inte spelat på länge heller, så att, men har ju tränat nu en längre tid. Så ja, men det är bara in och köra. Vi litar fullt ut på Jon. I övrigt då, händer något annat i laget? Ja, faktiskt tillbaka. Tobias Backman sitter med på bänken idag. Han har ju fått diskbråck och varit borta egentligen sedan serien drog igång. Men nu ska han få känna på det lite idag igen här, så det känns jättekul. Olle Wiberg som är assisterande tränare för Tillberga. Ja, det blev inget Winter Classic. Jag ställer samma fråga till dig. Hur har ni tacklat det här? Nej, vi var väl lite förberedda på det såklart. Vi har ju haft en vecka där det har varit ganska mycket plusgrader. Nu tränade vi på isen igår kväll och den var ju bra i stora delar, men tyvärr så saknades en del is på ett ställe egentligen, så det var ganska surt. Det var bara kanske 20 centimeter som var dåligt, men det räcker ju för att äventyra säkerheten, och då spelar vi inga matcher på naturis, så kan vi väl säga. Blev det någon omställning för er i tankesätt? Lite grann såklart. Alltså, planen ute i Tillberga är ju, den håller ju minimimåtten, den här planen är mycket större, så att det medför ju lite andra ytor att spela på, men samtidigt så känner vi att det rent taktiskt sett så är det inte så stor skillnad. Vi måste ut och göra våra grejer för att kunna slå Villa. Och vad är det ni ska göra?
Vi måste vara väldigt effektiva i det vi gör, både offensivt och framförallt defensivt såklart. Vi kan inte ge villa ytor, eller inte för stora ytor i alla fall, för då blir det farligt, och det vet vi om. De har ju världsspelare på många positioner, så att det är 100% fokus på att göra en riktigt, riktigt bra insats både offensivt och defensivt som gäller. Tuff förlust mot Broberg för mindre än 48 timmar. Sen finns den här med på något sätt, jag tänker kanske mest revanschmässigt. Ja, det är klart det är. Alltså det är viktigt, det är ett viktigt skede av serien nu. Vi står inför ett stundande kval om vi inte gör det vi ska. Och samtidigt så står vi inför en framgång i föreningen och för laget om vi slipper kvala. Så att det är viktiga matcher som väntar, och det är bara 4 omgångar kvar med den idag. Så att det är klart, poängen är viktiga nu, och det vet vi om. Så att det är fullt fokus på det. Du har redan varit inne på matchbilden. Säg något mer kort om den. Det kommer att gå idag, det vet vi om. Alltså Villa är inget lag som åker och trillar boll på egen planhalva och vill hålla i så, utan de kör, och det är de extremt bra på. De är väl just nu, skulle jag säga, Sveriges bästa lag. Det ser man ju i tabellen, de leder den. Så att vi behöver sätta defensiven, så är det. Sitter inte den, då blir det extremt jobbigt. Sitter den och vi gör våra grejer offensivt, då kan det bli riktigt bra. Men vi behöver göra en bra insats och vara 100% fokuserade om vi ska lyckas ta poäng. Laget då, förändringar jämfört med i fredags? Niklas Eriksson går ut och Kasper Sangren kommer in som junior då, och Filip Florén kommer att spela. Han var fjärde avbytare i fredags, det är ändringen. Ja, då har ni hört vad tränarna tycker och tänker inför det här mötet till Berga mot Villa. Och Villa går naturligtvis för seriesegen. Behöver plocka några poäng till i alla fall, denna vinstmaskin Villa. Och för Tillbergas del så gäller det att undvika kval. Laget ramlade ju precis för en liten stund sedan ned på den här positionen, 11:e platsen, som är den första under kvalsträcket. Och i Villa, vi vet att vi har många tittare med oss som håller på detta blåvita lag. Serieledande Villa med 3+1 landslagsspelare på isen. Det är ju Martin Johansson, Jesper Eriksson och Daniel Andersson. Och så David Karlsson som är reserv. Lagen håller på att ladda. Vi tittar då istället på laguppställningarna. Börjar med Villas laguppställning. Det är alltså Jon Karlsson som vaktar målet. Libro är Martin Johansson, backar framför honom Ludvig Johansson, Martin Andreasson. På vänsterhalven Kristoffer Norin, högerhalv Petter Björling. Och så har vi ett mittfält med Johan Esplund, Jesper Eriksson, Tim Persson. Längst fram spelar Daniel Andersson och David Karlsson. Ni har siffrorna på spelarna där i bild. Reservmålvakt Anton Johansson och avbytare Martin Karlsson, Joel Broberg, Tobias Backman och Axel Ekholm. Tillbergas lag ser ut så här. Kevin Sterner står i mål, Måns Engström, Libro, Andreas Julström, Niklas Gustafsson backar. Vänsterhalv Joel Engström, högerhalv Jesper Hermansson. Mittfält med Jens Blixt och Robin Andersson. Framför dessa två Jimmy Jansson, Ivan Lebedev och längst fram Niklas Engström. Rasmus Eriksson är så här målvakt. Och avbytarna ser ni där ovanför. Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank. Ja, vi kan väl ge er namnen på avbytarna i Tillberga också. Filip Florén, Kim Barklund, Kasper Sandgren och Martin Flodström kommer ni också att få se. Ni också kommer att få se, det är domarna. Niklas Skog är domare. Robin Sörensen, Andreas Pettersson heter de assisterande domarna ute på isen. Håkan Nora Johansson är supervisor, och här är vi igång med mötet Tillberga Villa, tabell ettan. Villa alltså med 36 poäng och plus 65 i målskillnad mot 11:an. Tillberga 18 poäng, 29 minusmål lyder målkvoten. Och
Ja, en liten jämförelse så här inledningsvis medan Petter Björling släpper bollen till Tim Persson. Kan ju vara då att Villas båda målsprutor, kallar de så, David Karlsson och Daniel Andersson, de har ju tillsammans gjort 84 mål. Medan Tillberga, hela laget, har gjort 69, och där har vi en liten jämförelse som säger en hel del. Inget Winter Classic alltså. Det hade väl varit intressant i och för sig, men jag tror att förutsättningarna och ja, förutsättningarna helt enkelt är mycket, mycket bättre här inomhus i arenan. Och det ska bli intressant att se om Tillberga kan matcha Villa. Tillberga har ju, som nämndes i intervjun för matchen här, vunnit mot Edsbyn i en riktigt bra bandymatch, 7-2. Och dessutom så har laget besegrat VSK med 3-2 och spelat 4-4 mot Bollnäs. Första skottet på mål väl kommer ifrån Tillberga, och Jon Karlsson får anstränga sig lite faktiskt för att greja den där bollen. Esplund släpper bollen till Jesper Eriksson. Och så väljer Villa att börja om i de bakre leden med bollen. Här kommer Esplund. Letar i djupet. Tillberga spelarna kan ta undan bollen. Joel Engström. Måns Engström över på högersidan till Hermansson. Jesper Hermansson kommer Tillberga tillbaka ut på vänsterkanten då, innan Jens Blixt spelar hem bollen till Måns Engström. Och Tillberga behöver hålla i bollen inom laget långa perioder för att inte släppa in mål här. Så fort man lämnar ifrån sig bollen så gissar jag att det kommer att bli målchanser. Tillberga fortsätter då att spela bollen inom laget på egen planhalva. Det är säkert revanschuget alltså efter 2-1 förlusten mot Broberg i fredagskväll. En match som Tillberga kunde ha vunnit om man hade utnyttjat sina chanser, eftersom Broberg också var väldigt ineffektivt. Blev väldigt stökigt på slutet. Här har vi Daniel Andersson. Vi tittar på det istället. Och det blir en vänsterhörna utav det här anfallet från Villa. Här ser vi Daniel Andersson som rullar bollen via Tillberga spelare utöver kortlinjen. Vänsterhörna för Villa. Som ju är bäst i klassen, bäst i elitserien när det gäller effektiviteten på hörnor. Fyra skyttar på plats. Vad händer? Jo, Jesper Eriksson tar bollen och skickar in 1-0 redan i den femte minuten. Han snor bollen tidigt i straffområdet och pangar in 1-0 för Villa. Och jag pratade om hörneffektiviteten, 15%. Den stärks i och med detta. Villas 26:e mål på den 171:a hörnan. Och en härlig start för Villa. Sämsta tänkbara start för Tillberga, som säkert hade behövt både 1-0 och 2-0 för att få lite dramatik och lite nerv i det här. Men vi ska inte säga att matchen är avgjord än så länge. Tillberga har hämtat upp underlägen på ett par mål
tidigare mot Bollnäs exempelvis i en match som slutade 4-4. Titta på Villas fina rörelse och sättet att använda ytorna och den passningen och bollen tätt utanför. Sterner är det väl som är på den där bollen. Ja, vilket anfall. Se och njut. Och ny hörna för Villa, högerhörna den här gången. Här kommer bollen in och så är det skott utanför utav David Karlsson. På tal om att det händer oväntade saker i bandyns elitserie. Jag nämnde ju Tillbergas resultat tidigare när man har luggat topplag på poäng. Här kommer Tillberga också i ett anfall och så är offside där när man spelar sig fram ganska fyndigt. Men tydlig offside på Niklas Engström, släpper bollen bakåt där och får tillbaka den när han har glidit bakom Villas backlinje. Bra försök ändå utav Tillberga. Men på tal om oväntade resultat. Sandviken Kalix stod alldeles nyss 3-4. Nu utjämnar Sandviken precis till 4-4. Pågår ju några matcher parallellt. Tellus-Vänersborg håller på att avslutas och det är inte speciellt givet i den matchen heller. 2-3. Knapp ledning Vänersborg som hade 3-0 ganska tidigt, men nu 2-3 alltså. Västerås leder stort borta mot Broberg 4-0. Och med resultatet Sirius Gripen 5-2 så är alltså Tillberga under kvalsträcket och är en poäng efter Sirius. När den här matchen startar kommer David Karlsson för sitt 53:e mål. Bollen utanför och domarna tycker inte att någon är på den bollen, ingen hörna alltså. Omöjligt för mig att avgöra. David Karlsson såg inte allt för uppretad ut efter domarbeslutet heller. Här har vi ett frislag för Tillberga på offensiv planhalva. Ganska långt ifrån mål. Joel Engström med bollen. Och så lyfter Tillberga bollen framåt efter sargen. Kim Barklund lyckas inte plocka ner den bollen och Villas boll. Spelet redan igång. Björling. In till Ludvig Johansson och han skickar bollen ut mot kanten. Nu har Villa redan hunnit vända på spelet medan jag berättar vilka som har bollen. Jesper Eriksson just nu får frislag. Och Tillberga spelarna skyndar sig att ställa upp i försvarsposition. Villa alltså möjlighet att ta ytterligare en seger här mot Tillberga och i så fall, ja, vi kan ju även räkna in ett oavgjort resultat i den statistiken, men Villa har möjlighet att gå sin 12:e match utan förlust vid seger eller oavgjort här mot Tillberga. Hermansson till Jimmy Jansson. Och så har vi ett riktigt baseballslag ut på läktarplats. Och det satt faktiskt publik precis där. Annars är det ju inte speciellt välbesökt på läktarplats den här eftermiddagen.
kanske ändå lite mer publik än Tillberga brukar ha på sina matcher. Har ju en snittpublik på 590, men då ska ni veta att den där snittsiffran, oj, titta vad som händer här. Ja, en annorlunda situation. Jon Karlsson fixar det där. Tennisavslutet ifrån Tillberga spelare. Han faktiskt inte se riktigt vem det var. Om det var Niklas Engström eller om det var Florén. Ja, klubban är väl rätt högt uppe där, va? Vad händer inte det? Känns så i mina ögon. Och Tillberga får börja om. Här kommer lyftning i djupet mot Barklund är längst där framme just nu. Och Florén är väl, om inte jag minns helt fel, ett lån från Villa. Forwardspelaren i Tillberga med nummer 23. Det är klart att han är intresserad av att göra en bra insats. Här kommer Villa. Titta på den passningen till Daniel Andersson. Och det är 2-0 och det är inte mycket som behövs för att detta Villa ska producera mål. Här hugger laget som en kobra. Och djupledspassningen till Daniel Andersson är magnifik. Och han har inga problem att överlista Kevin Sterner. 2-0 till Villa. Och det är väl ganska väntat att Villa ska vara laget som har initiativet i den här matchen. Ja, jag förundras fortfarande över rapporterna från Sandviken där Kalix nu leder 5-4. Här spelar i alla fall Villa som är topplag. Här kan det komma mer. Och Sterner fångar den bollen, jonglerar lite med den innan den ramlar ner i handsken för gott. Bra aktion av Villa och fin räddning utav Tillberga målvakten. Tillberga behöver nu förmodligen göra nästa mål i matchen. Så Martin Karlsson inne och spelar. Får tillbaka bollen här ner vid kortlinjen och ordnar väl en hörna. Nej. Den assisterande domaren tycker att den bollen är över kortlinjen innan den träffar Tillberga spelare. Mm. 1-0 på hörna i den femte. Jesper Eriksson. 2-0. I den tolfte minuten. Daniel Andersson. Där har ni målskyttarna så här långt för Villa. När vi närmar oss kvarten spelad. Tillberga försöker att hålla i bollen, hitta ytor. Det är ju ganska klurigt det här att få till ett offensivt spel när man hela tiden måste tänka både en och två gånger på att ha koll på defensiven. När man planerar offensiven. Ja, det kanske blev rörigt det där. Men jag tror att ni förstår lite vad jag menar. Man måste hela tiden ha det där med sig i huvudet. Att vara beredd att ställa om i försvar. Här kommer Lebedev för Tillberga. Ivan Lebedev. Villa ska jag säga tar bollen klockrent där. I det defensiva arbetet. Esplund. Det måste vara härligt att
Våra både spelare och ledare, ja, även supporter naturligtvis till detta Villa som spelar riktigt bra och gjort så under lång tid. Här avancerar Tillberga på högersidan, passningen in och här kan hända grejer. Skott kommer i mål och det är reducerat. Tillberga gör det viktiga tredje målet i matchen. Jimmy Jansson tar hand om den här bollen. Det blir ju en perfekt passning. Först bort ifrån högerkanten där. Men sen stannar Niklas Engström bollen perfekt till Jimmy Jansson som hårt dundrar in 1-2. Och 1-2 gör ju matchen intressant för oss som inte har hjärtat någonstans i något av lagen utan bara kan beundra detta Villa för dess härliga bandyspel och tycker att det är lite skoj kanske när underdog-laget ändå är med i matchen. Hur länge får vi se? Lite energi då till Tillberga efter det här målet. Engström till Julström. Villa tar hand om den bollen och det är en passning som går lite bakom Petter Björling. Då får Villa ta lite fart bakifrån igen. Då vänder Esplund ur, släpper till Björling som tar sig förbi två stycken Tillberga spelare. Och så är det en perfekt passning ut till Daniel Andersson och så kommer skott retur och så har vi 3-1 för Villa. Och det är Jesper Eriksson. Och när Villa spelar så här så måste Tillberga flytta sig i sidled. Och när Sterner inte kan hålla den där bollen så fyller man på med ytterligare spelare i straffområdet. Och Jesper Eriksson med sitt andra mål i matchen. Det är Daniel Andersson som skjuter och Kevin Sterner kan inte hålla bollen. Och där kommer ju Jesper Eriksson väldigt, väldigt perfekt. Så skickar in 3-1. Då blev den glädjen för Tillberga ganska kortvarig. Tillbergas 1-2 kom efter 15 och 19 och två minuter senare så kommer det här målet. Här kommer en hörna för Villa, en högerhörna och assisterande domaren var väldigt tydlig med beslutet där när Tillberga spelarna protesterar lite. Eller lite, de protesterar ganska mycket men hörna blir det för Villa, högerhörna. Och då är det 5 skyttar när bollen kommer in från höger och skottet går inte i mål. Jag ser inte om Sterner styr den över eller om den går ganska högt över den där bollen från Kristoffer Norin. Ja, den seglar över och ingen utdelning på den hörnan men 33% i utdelning för Villa så här långt. Ett mål på 3 försök. Ganska brysk attack från Niklas Engström. Villa sätter igång spelet raskt. Esplund släpper till Eriksson. Här kommer Esplund och får bollen utav Eriksson. Han droppar den igen. Eriksson till Björling. Se så, ja, det är makalöst bra spelat utav Villa. Här stoppas dock Joel Broberg. Men frislagsläget är bra för Villa.
Här kommer frislaget. Eriksson släpper bollen direkt. Björling skjuter och bollen blir tuff att ta för Sterner. Men han har den. Och inget 4-1 mål den gången för Villa. Kevin Sterner som har varit duktig den här säsongen och belönats också med en ungdomslandslagsplats. Här slarvar Villa lite grann. Jimmy Jansson, målskytten, tar bollen. Vad kan han hitta på? Ja, det blir ett inspel framför mål som är alldeles för högt. Det är som flyt i passningsspelet när Villa släpper bollen så här som han gör. Ja, nu tvingas Jesper Eriksson bromsa in lite grann, men Esplund sätter fart på det igen. Björling här. Så tar man ett litet omtag. Petter Björling som är lite delaktig i spelet från sin högerhalvsposition. Björling fostrad i Falu BS, men sedan ganska många år Villa spelare. Eriksson. Eriksson ut med bollen mot Daniel Andersson som hinner den före kortlinjen och håller den dessutom inom laget. Skickligt spelat. Och här kan vi medans bollen är på mittplan bjuda er på ytterligare en skräll i bandyns elitserie. Ni som inte redan har koll på slutresultatet, Tellus Vänersborg. 3-3 där. Där ser man. 3-3 alltså. Oavgjort mellan Tellus och Vänersborg. Där gör ju att Vänersborg tappar en placering i tabellen av allt att döma. Västerås leder ju klart mot Broberg på bortaplan och de där lagen står på samma poäng för dagens matcher. Så tar Tillberga lite fart då ändå med 5 spelare i anfallet, det är inte vanligt. Här kommer man runt fint, Flodström, och så har vi inte mål. Jag trodde att någon av de där svartklädda Tillberga-spelarna skulle få klubban på bollen. Men den går ut över kortlinjen. Martin Flodström här. Hårt inspel och ingen hinner på den kanonen från Flodström. Bra möjlighet för Tillberga. Fint anfall. Ja, det är sånt härligt klipp i klubborna när Villa sätter igång bollen. Hoppas att ljudet går fram till er. Vilket passningsspel, vilket passningsspel. Och här har vi inget mål, men en ny bra möjlighet för Villa. Och fantastiskt passningsspel igen. 8-10 passningar på bladen. Rappt. Kreativt. Och väldigt njutbart att titta på. Högerhörna igen för Villa. Skott! Räddning Sterner. En gång, två gånger. Men returerna haglar. Inget mål dock. Ja, var det en 3 returer där någonting? Vi ska titta. Här kommer först skottet. En retur. 2 returer. 3 returer. Ja, 3 chanser efter första skottet. Det är en skojig match att titta på så här långt, verkligen. Den bollen hålls i spel. Först utav
Kim Barklund och sen utav Villaspelarna som bryter anfallet. Frislag för Villa. Och så har Sandviken då gått upp till 6-5 mot Kalix. Många höjer nog på ögonbrynen åt detta topptippade Sandviken som föll i fredags och som har stora problem med Kalix nu. Här blir en utvisning på en Villaspelare. Vi får nog ta en liten större marginal. Det är Tim Persson som fäller en av Tillberga spelarna. Det är 1 till Villa alltså. Vi är 26 minuter in i matchen. Nära att Florén får tag i den bollen och han hinner inte upp den sen när han jagar efter. Passningen till Björling, får han skottläge, han får en liten miss där som blir till en perfekt dragning. Bollen rinner mellan skridsko och klubblad på en Tillberga spelare. Villa har haft ett par tre lägen här där det kanske borde ha varit mål utöver de tre målen som laget har gjort. Så Axel Ekholm in och spelar. Tröja nummer 21 har bollen nu. Droppar till Esplund. Ekholm får inte tillbaka någon passning. Villa tar det lite lugnare här. Kommer liksom i attacker, blixtrar till. Rätt som det är med tempoökning, fartökning och precisa passningar. Avvaktande nu en stund. Esplund till Norin och Norin släpper bollen vidare. Nu finns den hos Petter Björling. Esplund. Bakåt till banan. Och så får Martin Andreasson anstränga sig lite. Villa har spelat runt nu och fått rörelse på Tillberga. Säkert en 15 passningar alldeles strax. Ja, det är imponerande att se. Jag gissar att Villa inte hade haft någonting emot om det hade varit SM-final nästa helg eller någonting. Nu gäller det för laget att konservera den här formen. Inspel framför mål från Tillberga. Jon Karlsson grejar den attacken. Tillberga gör det ändå rätt så bra i försvarsspelet. Ett frislag. Tillberga skyndar sig in i försvarspositioner. Björling. Norin blir av med bollen.
till Berga får de möjlighet att försöka sig på en ny anfallsattack. Kvicke Joel Engström förbi Björling på kanten. Har bollen fortfarande, så blir han lite fasthållen. Blir en hörna utav situationen. Tillbergas första hörna väl i matchen. Villa har haft fyra. Vänsterhörna med målskytten Jimmy Jansson ute vid hörnflaggan för att slå in bollen. Och så kommer skott, men blockas undan utav ruset i Villa. Så gjorde sig Villaklacken. Det är faktiskt en hel del Villa-supportrar på plats här. Jag gissar att de är en 15-20 stycken. Gjorde sig tillkänna där med trumma och röstresurser i Tillbergas hörna. Fattas några minuter innan Villa får in sin utvisade spelare. Jesper Eriksson, tvåmålsskytt i matchen, alltså nummer 75. Cirklar i mittcirkeln nu. Ni ser inte ni, ni ser istället Andreasson med passning ut på vänstersidan. Daniel Andersson, kvicka skär. Släpper bollen till Norin som åker rakt in i Niklas Gustafsson. Ingen oschysthet där. Gustafsson stod upp bra med kroppen. Bollen ut över sargen ifrån Jens Blixt. Lite otur där för Tillberga. Man försökte komma fram på högersidan. Björling. Så Tim Persson som sitter utvisad för Villa för en bentackling är åter i spel efter 35-48. Här kommer en möjlighet för Villa kanske, men den passningen är både felriktad och i en svår höjd för bandyspelare, eftersom det blir hög klubba om man försöker ta ner den med klubban i alla fall. Här kommer Ivan Lebedev för Tillberga. Lyckas hålla den i spel. Men frislag dömt. Och alla bandyspelare vill ju i det där läget ha hörna istället när försvarande laget är på bollen. Det blir inte den här gången, men det blir en bra passning. Engström med skott rakt på Villaspelare. Det blev lite som en hörna ändå med den där passningen. Och så har vi djupledsbollen mot Karlsson. Som rycker till och tycker att det där är alldeles felaktigt. Och det skulle vara intressant att se. Ja, det är på gränsen. Det är möjligt att han är onside där. David Karlsson. Assisterande domaren. Ska ju klara av sånt där. Jag satt inte i rätt läge att avgöra. Nu hörna för Tillberga, vänsterhörna. Ja, det känns faktiskt som Karlsson är på rätt sida där. När passningen slås. Men det där är historia. Inte mycket att fundera kring egentligen. Även om man kan tycka det skoj att titta på reprisbilder. Sådana som domarna inte har. Här kommer skottförsök och det kunde ha blivit en styrning från Niklas Engström också. På Robin Anderssons skott.
blev det inte. Istället Villa med bollen. 10 minuter före pausvilan. Norin. Fin skridskoåkning av Norin. Som väljer att vända hem. Istället. Han hade så pass bra fart där. Så hade han fortsatt åka så undrar jag om Tillberga försvaret hade hunnit med faktiskt. Kommer ny attack. Det är bara 2 villaspelare med anfallet. Det är ett frislag för Villa. Axel Ekholm var det som fick bollen. Det märks så tydligt. Villas väl inövade speluppbyggnad, hur spelarna åker gång efter annan. Vet precis var den och den spelaren befinner sig eller ska befinna sig. Det är väldigt läckert att se om man vet om det. Och ni hörde tidigare om slutresultatet mellan Tellus och Vänersborg, 3-3. Det är inte färdigspelat mellan Broberg och Västerås. Inte heller Sandviken-Kalix, de matcherna började klockan 17. Västerås leder borta mot Broberg med 4-1 och Sandviken i knapp ledning 6-5 mot Kalix, jumbolaget. Här koncentrerar vi oss på Villas bortamöte mot Tillberga. Tillberga med frislag. Robin Andersson får bollen och så tar Tillberga en bollen på egen planhalva. Det blir ingenting av det här frislaget som var i en position som man kanske tycker att det är lite långt ifrån mål att skjuta. Engström, Wessel snabb spelare i Tillberga. Titta på farten, här kommer Engström och så skjuter han och så räddar Jon Karlsson väl det där. Eller är det en utespelare som täcker ut bollen? Ja, Björling som klappas om tror jag. Nej, inte Björling utan Martin Johansson som klappas om utav Karlsson. Kanske var de nöjda med, ja det är Johansson som täcker ut bollen. Och Tillbergas tredje vänsterhörna kommer här. Oj, så snabb de är att rusa. Vilket hörnrus. Den bollen kanske gick lite långt in. Men ändå. Väldigt bra försvarat utav Villa på hörnan. Jimmy Jansson. Djupledsboll. Och så tar han ner den bollen. Men då dömer domaren hög klubba. Och frislag Villa. Får ni vara domare själva där hemma? Ja, det är nog en hög klubba på... Var det Florén möjligen? Men det är intressant att se den här matchen jämfört med matcher som Tillberga har spelat mot lag lite längre ner i tabellen. Då blir det väldigt, väldigt avvaktande och det blir väldigt mycket bollhållande för Tillberga och väldigt mycket värderande när man ska gå fram i attacker. Nu i det här läget 1-3 underläge mot Villa så känns det som att Tillberga lite mer kör bara och går på chans. Det blir lite mer intressant att titta på då för oss som är publik. Persson ner mot kortlinjen, kommer förbi men sen blir vinkeln lite för dålig och det blir istället ett ganska bra resultat med den här högerhörnan. Det är väl Jesper Eriksson som slår in de här hörnorna. Från höger, här kommer bollen, här kommer skott.
Daniel Andersson upp i väggen, rakt upp, och bollen är kvar ute på isen. Och linjemannen får plocka upp den och kasta ut den här sen i repris på hörnan. Den assisterande domaren kanske heter. Jag är lite osäkert vad de har för namn på de assisterande domarna i band. Meddomare var det ett tag, tror jag. Linjemän, det är ju ishockey. Jag tror vi kör med de assisterande domarna. Här kommer Jesper Hermansson för Tillberga, och det är väldigt aggressivt försvarsspel från Villa. Fin passning från Jimmy Jansson till Lebedev. Lebedev får en skottläge. Han skjuter i burgaven. Bra läge för Tillberga annars att få till ett reduceringsmål. Men Lebedev skott lite. Ja, det vinkeln är svår där för Lebedev. Esplund tittar in centralt, det är Johansson istället. Broberg. Så är det, Johansson som är långt fram i banan, vänsterbacken. Och här kommer ytterligare en utvisning. Fasthållning på Johansson. Han gick högt upp i banan där, och det är flera av Villaspelarna som reagerar på den här utvisningen. Nu hann inte jag med och se reprisbilderna. Jag hoppas att ni gjorde det. Ja, de kommer igen här. Johansson är långt framme och så kommer han lite på efterkälken. Tar tag lite i armen där. Han sätter sig 10 minuter för fasthållning. Sandviken Kalix har blivit 8-5 nu, och det var skojigt ett tag för Kalix. Men nu känns det väl som avgjort, den matchen håller på att ta slut. Och så här borde det nog vara en utvisning till på en Villaspelare, men då kommer ingen utvisning från domaren. Här är ju ett jätteläge för Tillberga. Och ett slag på skridskon där som borde beivras, men ingen utvisning den gången. Jimmy Jansson petar frislaget, släpper det till Joel Engström, och så hoppar bollen ut över kortlinjen och Villa kan sätta igång spelet. Ja, den här matchen, Sandviken Kalix och även Broberg Västerås, de matcherna håller ju på att ta slut. Fattas kanske 8-10 minuter. Sandviken ser ändå ut att gå mot en seger mot Kalix. 8-5 alltså efter 85 minuters spel. Västerås har fortfarande 4-1 borta mot Broberg. Här kommer Daniel Andersson. Släpper till Andreasson. Tobias Backman inne också och spelar. Har haft problem med ryggen, tror jag det var. Större delen av säsongen. Det är inte så långt kvar nu innan spelarna får gå in och vila sig en liten stund. Matchklockan, som ni ser, på väg upp mot 45 minuter. Och 3-1 till Villa. Ingen tilläggstid är annonserad.
Så att det handlar nog bara om ett skott här, eller om Villa hinner ordna en hörna. Nej, den där bollen går in i straffområdet och nu ska det vara slut på den första halvleken enligt klockan. Men är det möjligt då att... Nej, här kommer slutsignalen för den första halvleken. Och det är Villa som har ledningen med 3-1. Och det kanske tillvärjaren då ska vara ganska nöjd med. Villa har haft chanser och borde kanske gjort ytterligare något mål. Å andra sidan har tillvärjaren också haft möjlighet att åtminstone göra ett mål till. På de chanser som laget har skapat under de första 45 minuterna. Ja, 3-1 står det till Villa när halva matchen är spelad. Vi får väl se hur fortsättningen blir. Ska vi innan vi tar en liten paus titta till resultatskylten igen. Då påminner jag er om att följande matcher är färdigspelade. Hammarby-Bollnäs 6-1. Vetlanda-Edsbyn 2-5, Sirius-Gripen 5-2 och Tellus-Vänersborg 3-3. Det här är alltså slutresultat. Ännu inte riktigt slut mellan Broberg och Västerås 1-4 där och mellan Sandviken-Kalix 8-5. Där har vi nog slutresultat att ge er om en stund när vi hörs igen. Nu ska vi ta en liten paus som sagt ifrån arenan här i Västerås. Och så är vi tillbaka när den andra halvleken närmar sig om styvt 10 minuter eller något sånt. Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank.
Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank. Då hörni, ska vi om en liten stund dra igång den andra halvleken mellan Tillberga och Villa. Det är Villa som leder med 3-1. Och målen från den första halvleken tänkte vi visa er alldeles nu faktiskt. De lär dyka upp här. Här kommer 1-0 målet när Jesper Eriksson snor bollen tidigt och skickar in 1-0 på hörna i den femte minuten för Villa. 2-0 kom 7 minuter senare. Daniel Andersson får en perfekt djupledspassning. Tar emot bollen och lägger in 2:an där. Tim Persson med den mackan. Sen gjorde Tillberga mål. Jimmy Jansson får bollen från Niklas Engström som stoppar den till Jansson. Och reducerat 1-2 i den 16:e minuten, men bara 2 minuter senare så gjorde Villa 3-1. Jesper Eriksson med sitt andra mål. Skott från Daniel Eriksson och sen kommer Jesper Eriksson där. Och han kommer ju väldigt påpassligt, den Jesper Eriksson, en av Villas 3 landslagsspelare. Vi ser honom i bild där, med nummer 75 på ryggen. Mittfältsmotor i Villa och med det svenska landslag som ska spela VM i Sandviken om inte allt för länge, bara några dagar dit. Det här är ju den sista omgången före VM-uppehållet. Villaspelarna som laddar för den andra halvleken. Nu har vi slutresultat också att ge från de två matcher som pågick när vi tog paus här. Broberg-Västerås slutade 1-5 och Sandviken-Kalix blev till slut 8-6. Då har vi slut i samtliga matcher utom den här mellan Tillberga och Villa. 45 minuter kvar och alldeles strax så sätter romaren Niklas Skog igång spelet här i den andra halvleken. Och vi ser då om Tillberga kan få till någon reducering eller om Villa kommer att gå ifrån här. Öka trycket och öka farten så att Tillberga får svårt att hänga med. Det visar sig om en liten stund. Så han i pipan och det gör han där, Niklas Skog. Då är vi igång med den andra halvleken i mötet mellan Tillberga och Villa. Norin med bollen snirklar sig kring Tillberga spelare och så hittar han Daniel Andersson där ute. Han vänder om och Villa väljer att hålla i bollen här inledningsvis i den andra halvleken. Hesplund. Alldeles ny och fräsch is att använda sig av. Norin till Backman. När det gäller hörnstatistiken i den första halvleken så stannade den vid följande siffror. 3 för Tillberga och 5 för Villa. Villa med 1 hörnmål. Och det var ju Jesper Erikssons 1-0. När han överraskade Tillbergas rus och stal bollen tidigt i straffområdet.
Här kommer Hermansson för Tillberga. Var lite osäker på om bollen skulle nå honom. Hårt inlägg i straffområdet. Och ja, blir det en hörna utav det där? Jajamän, det blir det. Jag hängde inte riktigt med på var den touchade någonstans. Men domaren säker på sin sak. Och Tillberga fortsätter att producera vänsterhörnor. Lagets fjärde vänsterhörna totalt, den första i den andra halvleken. Här kommer bollen. Det är skott ifrån Robin Andersson, åtminstone ett skottförsök. Den når inte fram till Jon Karlsson. Tillberga får börja om på egen planhalva. Publiksiffran 322. 322. Inte mycket att hänga julgran tänkte jag säga, men julen är ju över så vi behöver inte hänga upp någonting i den. Bara Tellus, eller är det, nej, Kalix är det som är sämre när det gäller publiksnittet. Tellus publiksnitt hjälps ju upp utav derbymatchen mot Hammarby. Precis som Tillbergas lyfts utav derbyt mot Västerås SK. Här kommer ändå en attack ifrån Tillberga och det där gör Jon Karlsson mycket, mycket bra som tar initiativet och går ut och plockar den bollen. Det hade ju varit kul att få se lite mer utav Villas bländande anfallsspel. Laget tränar på att ta rätt beslut, känns det lite som. Värdera sina attacker när man ska gå fram. Nu har man arbetat fram en del spelare på offensiv planhalva. Finns sex stycken där nu. Sju faktiskt som är med i anfallet. Man är bollen i mittcirkeln igen. Håller i bollen väldigt långa perioder. Och motståndarna får bara åka och jaga. Vilket är både energikrävande och destruktivt psykiskt. David Karlsson som spelar hem bollen. Undrar hur länge Villa har haft bollen i sin ägo nu. Ja. Så är Niklas Eriksson framme och hugger lite. Eller Niklas Engström ska jag säga. Niklas Eriksson spelar inte den här matchen för Tillberga. Här kommer skott från Eriksson. Det blir ingen hörna. Det var lite misstänkt faktiskt. Tyckte den tog på en skridsko. Istället då Tillberga, Jimmy Jansson. Och så kommer skott. Och så är det mål för Tillberga. 2-3. Reducering. Jon Karlsson kan inte stoppa det där perfekta avslutet. Från Jimmy Jansson som blir tvåmålsskytt han också då. För det är väl Jansson. Nummer 17. Ja. Då närmar sig Tillberga Villa i målprotokollet. 2-3 alltså. Kommer i den 51:a minuten kanske. Eller 52:a.
Jimmy Jansson är det som gör målet, visste det det? 51:a minuten. Kommer målet och den här lilla höftvrickningen och stoppsladden före målskottet är ju läcker från Jimmy Jansson. Ni såg den i reprisbilderna. Här Villa med inspel i straffområdet. Esplund tar hand om bollen och så blir det en hörna. Och Villa fortsätter att köra med högerhörnor medan Tillberga använder sig utav, titta där på stoppsladden och Janssons perfekta avslut. Han gjorde mål i fredags mot Broberg och två mål den här eftermiddagen snedsträck kvällen. David Karlsson pangar men bollen går över. Inget mål av David Karlsson än. Det kommer väl, antar jag. Passerade ju 50 mål i fredags. Uppe på 52 just nu. Så hör vi lite ifrån Villaklacken igen. Som är tyst emellanåt men som kanske står och samlar kraft. Nu kommer Esplund med god fart men väljer att vända ur. Esplund, ja det där är en chanspassning som kan straffa sig. Men den här gången går den hem. Och Villa tappar boll nu med fem spelare i Tillberga straffområde. Och då går det Tillberga. Då går Tillberga med sex spelare. Släpper man bollen bakåt. Kommer det något skott här möjligtvis? Jansson! Och så blir det hörna utav det här anfallet. Såg ni hur Tillberga attackerade? Hade koll på att Villa tappade fem stycken spelare i offensiv straffområde. Nu är det högerhörna för Tillberga. Ska vi få se ett kvitteringsmål också. Det vore ju anmärkningsvärt. Ja, så kommer Måns Engström. Lurig variant där. Med Julström som vallar bollen till Måns Engström som tvärvänder och tar skott. Ja, det är Andreas Julström som väggpassar bollen. Ja, Villa utmanas lite utav Tillberga. Åh, titta på den kroppsfinten. Esplund! Oj, oj, oj! Vilket mål utav Johan Esplund! Är det möjligtvis en utav säsongens absoluta prestationer i bandyns elitserie? Ja, det där är ju makalöst bra. Titta på farten. Chup, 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 skridskoåkningen. Och så lurar han 2-3 Tillberga spelare innan han skickar upp bollen i krysset med en projektil. Vilket mål utav Johan Esplund. I den 55:e minuten. Ja, det är som man får rysningar nästan. 4-2 Villa. Ja, gick någon minut bara innan Villa bet ifrån. Men Tillberga svarar på det här. Det här avstående två mål igen. Ja, den där kroppsfinten där och skottet. Allting på samma gång. Farten, tekniken och skottet. Nu kommer det mera. Ja, nästan i alla fall. Styrning från nära håll. Och det är helt tydligt att Villa trycker ner gaspedalen någon centimeter till. Känns nästan som att man gör som man vill lite grann. Här kommer Daniel Andersson.
Avslutet inget vidare, men dribblingarna är det inget fel på. Skaffar sig ett jätteläge här, går innanför två gånger om. När försvararna tror att han ska gå på utsidan. Tillberg är ändå med i matchen fortfarande, men ett villamål till, då tror jag att uppförsbacken blir för brant. Esplunds 4-2 mål. Det seglar nog upp i topp. Åtminstone utav de mål som jag har sett den här säsongen. Och så är det en kollision där. Det är villaspelaren som får mest ont, tror jag. Han ligger för av. Ja, vi tittar på det där igen. Kändes först som att det var villaspelaren som attackerade lite med tackling i ryggen, men sen när jag ser reprisbilden känns det mer som att båda tittar på bollen. Hoppas nu inte att det blir någon skada här på viktige landslagsspelaren Martin Johansson. Han är på benen igen. Det ser ut att vara okej. Okay. Ja, hoppas att det är okej okay också med Johansson. Han rör lite på nacken. Det verkar vara ganska okej okay med Martin Johansson. Barklund med en passning som letar sig igenom flera villaspelare. Och så är det Jimmy Jansson med en mycket bra boll till Blixt. Bollen i burgaven. Vilken fin passning utav Jimmy Jansson var det väl. Som jag nämnde. Här kommer Villa. Här kommer Villa. Och bollen är fri i straffområdet och tar på Tillberga spelare. När Jesper Eriksson är det väl som avslutar. Vi tittar på det igen. Och Eriksson kommer glidande mitt i straffområdet och där klipper han till på tennis. Men undrar om inte han ser själv att den där skulle ha gått i mål om inte den hade träffat en Tillberga spelare. Skott från Martin Johansson. Nyss med smärtor, men han ser okej ut. Bollen letar sig inte in i mål, men bra försök. Vi noterar ytterligare en högerhörna för Villa i hörnstatistiken som nu lyder 5-7 i hörnor alltså. Här har vi en offside som inte verkställs. Och 4 i mål, 5-7 i hörnor. Esplund försöker igen och så går han omkull lite otäckt där mot sargen. Frislag är dömt. Han sätter ut armbågen där. Tillberga spelaren som är Niklas Gustafsson. Då blir det 10 minuters utvisning. Gustafsson och Esplund är väl okej. Ja då, han glider omkring på isen. Har ju haft den här arenan som sin hemmaplan i Västerås sportklubb. Och fin dribbling av Persson. Och det blir hörna. Många spelare med fart i Villa. Titta på Tim Persson.
härliga förmågan att kroppsfinta har de också, villaspelarna. Vänsterhörna nu för Villa. Så har de delat ut direktiv till Daniel Andersson om vem som ska skjuta eller vilken variant det ska bli. Bollen in. Och så är det skott och bollen på mållinjen och så är det retur. Men han får inte tag i den riktigt, Martin Karlsson. Nu har ni hörnan i repris. Nära Villamål alltså. Det var ganska länge sedan Tillberga hade någon möjlighet nu. Senast det var väl här inspelet från Jimmy Jansson. Den fina passningen. Tvärs över till vänstersidan. Det känns som att Villa kontrollerar den här matchen ganska stabilt. Tappar man bollen. Precis när jag säger så. Tim Persson tar tillbaka. Ja, så fräck han är. Spelar till Daniel Andersson och så försöker han sig på en svår passning. Hade blivit riktigt vackert om den hade gått hem den där. Då stod en Tillberga spelare precis där som blev överraskad. Fick bollen på sig och så stoppades Villa-anfallet upp. Här kommer Robin Andersson. Tillberga då. Jimmy Jansson. På gränsen till offside. Bollen ut över kortlinjen. Så är det slag på klubban och frislag för Villa. Villa som om man sköter allt här nu under de avslutande minuterna. Ja, där skänker Tillberga bort bollen när man egentligen har brutit. Och så kommer ett mål också. Tim Persson styr in bollen från nära håll. Där slarvar Tillberga till det. Och 5-2 för Villa. Och jag tror nog att det där är ett mål som avgör den här matchen. Det är min känsla i alla fall. Här har ni reprisbilderna. Titta här. Tillberga spelaren ska spela undan och lägger den till en Villaspelare. Och Tim Persson kan styra in bollen från nära håll. 5-2 kommer alltså i den 65:e minuten. Och då kan jag slutföra det jag hade tänkt säga om Villa sköter sig i de resterande minuterna här och tar en tvåpoängare, så kommer man att ta en trepoängsledning i tabelltoppen för Edsbyn. Jag vet att det är lite tidigt kanske att kvittera ut segern med 25-27 minuter kvar att spela. Men jag tror att kampviljan, energin hos Tillberga spelarna rinner iväg här med 5-2 målet inspelat utav Tim Persson. Han var i alla fall sist på bollen. Det var väl ett par spelare som hjälptes åt där att servera honom. Här kommer hörna. Oj, oj, oj. Rakt upp i nättaket med bollen. 2-6 noterar vi i målprotokollet. Daniel Andersson. Väldigt pricksäkert. Tar emot bollen.
Upp med bollen i ansiktshöjd, då brukar det vara ganska givet och timeout begärd av Tillberga. Som nu är i fyra måls underläge. Mot serieledande Villa. Och det ska hända något alldeles makalöst märkvärdigt om Tillberga ska ta sig i kapp Villa nu. Det är inte bara det att laget är i underläge med fyra mål. Om Tillberga ska producera mål så måste man blotta sig bakåt också, och det kommer Villa att utnyttja direkt i så fall. Så min erfarenhet, det är att Villa har avgjort det här. Min erfarenhet från bandy under ett antal decennier. Här ser ni i alla fall ett mål från Tillberga. Och då var det riktigt skojigt för hemmalaget som gjorde 2-3 där. Och sen kom Esplunds god bit. 4-2 målet som är en riktig delikatess. Och här så ska alltså Tillberga spela undan bollen, och istället så spelar man den rakt i gapet på Villas Johan Esplund. Det är Tim Persson som gör målet, och så har vi 6-2. Målet från Daniel Andersson också, så hann vi gå igenom den andra halvlekens mål precis tills dess att domaren blåste igång spelet igen. Vi har dryga 20 minuter, kanske 23-24 till och med kvar av den här matchen. Och Daniel Anderssons hörnmål i den 67:e minuten enligt sekretariatet. Ja, här kommer väl Niklas Engström i en enmansattack. Och väpnas skickligt utav Villaförsvaret. Så åker Engström ut. Ett allt för bryskt slag där när han försökte stoppa Johan Esplund. Knäpper upp munskyddet och sätter sig på utvisningsbänken. Här har vi utvisningssituationen. Ser inte allt för allvarligt ut i mina ögon, eftersom inte han slår utan han mest låter klubban hänga kvar i isen där. Det blir naturligtvis en rejäl smäll emot Esplunds ben och benskydd där, men inget slag i den bemärkelsen att han höjer klubban och måttar. Då blir det ännu mer ytor, och så får inte David Karlsson fast den där bollen på klubbladet ifrån Andersson, som faktiskt ber om ursäkt för att passningen inte är så bra så att Karlsson kan ta emot den. Så David Karlsson på och slår på en Tillberga spelare, klarar sig från utvisning. Det var ett avvaktande frislag där som nu har plockats bort eftersom Tillberga höll i bollen och har den under kontroll. Fortfarande är han mållös, David Karlsson. Jag tror inte att han går av isen mållös. Ska vi se om jag får rätt eller om jag får stå här med skammen. Är det Peter Björling som bryter där borta på högersidan? Björling har jag inte sett så mycket i den andra halvleken. Var väldigt delaktig i spelet i den första. Många riktigt bra saker.
Så Peter Tillberga ut bollen över sargen. Och det är väldigt, väldigt mycket Villa just nu. Och efter det här 4-2-målet så känns det som att Tillberga är ett slaget lag. Jag fortsätter att vara lite kaxig och lite våghalsig här i mina utlåtanden. Men det är min känsla. Jag tycker ändå att Tillberga har gjort en riktigt bra match. Och var ju med på allvar i dryga timmen. Ja, det här är ju lite dåligt utav Tillberga spelarna faktiskt. Niklas Gustafsson skriker på domaren här efter att Lebedev kolliderat med domaren Niklas Skog. Lebedev klagade lite också, men det svalde domare Skog. Sen så skrek Gustafsson tydligen någonting här till domaren, och då blev det droppen som fick bägaren att rinna över. Då är det två Tillberga-spelare som sitter utvisade, och normalt mellan två ganska jämna lag så börjar det ge lite effekt när man har två spelare utvisade. Nu kommer det att bli besvärligt för Tillberga att försvara sig, och titta här vad som händer. Direkt. Och det är väl ganska kul då när jag bara för en liten stund sedan sa att Petter Björling inte hade synts till så mycket i den andra halvleken, så är det han som dyker upp och gör det här målet. Han gör det ju riktigt snyggt när han åker slalom. Storslalom skulle jag vilja kalla det i Tillberga försvaret. Det är ganska glest mellan portarna i storslalom också. Nu är det ganska glest mellan spelarna i Tillbergas försvar. Nu får Tillberga in en spelare här när det blir ett mål för Villa. Och 7-2 nu för Villa. Peter Björling skriver vi. Här kan det bli reducerat faktiskt. Nej, det blir inte det. Det blir en hörna för Tillberga. Robin Andersson är framme. Tillberga spelarna tappade humöret sist mot Broberg i slutskedet utav matchen. På väg också att tappa en hel del utav sitt humör nu. Hörnan till Joel Engström. Inget mål. Touch där. Tillbergas boll. Målvakten Kevin Sterner rullar igång. Här kommer Robin Andersson som får åka oattackerad över mittlinjen innan han vänder om. Det är lite avslaget nu i och med Villas avgörande i form utav de här målen. Ingen utvisning där. Kunde ha blivit på en Villaspelare. Här ser ni hur han hakar fast klubban i lubban och benet på en av Tillbergas spelare.
Och Villas landslagsspelare har väl skött sig bra i den här matchen. Det får vi väl lov att säga. Jesper Eriksson med 2 mål i den första halvleken. Och några framspelningar också. Räknar till 4 i hastigheten. Daniel Andersson med 2 mål. Martin Johansson med ett som vanligt bra arbete i försvaret. Och Tillberga får nu jobba hårt för att undvika kval också. Vi kanske ska säga några ord om det. Tillberga som är under kvalsträcket. Sirius har ju tagit sig upp på 10:e platsen. Tillberga på den 11:e. En poäng bakom Sirius och möjligheten finns ju. Och ni som håller på Tillberga, ni har kanske koll på programmet. Vi tittar på Villa här som är framme i en attack. Det blir inget mål, men det blir en hörna. Då hinner vi säga att Tillbergas återstående program ser tufft ut i de kommande 2 omgångarna. Ja, eftersom Tellus kunde ta poäng mot Vänersborg på hemmaplan så kan säkert Tillberga också göra det. Men Edsbyn borta, Vänersborg hemma och sen Kalix borta i sista omgången. Medan Sirius möter Bollnäs hemma, Västerås hemma och Hammarby borta. Här kommer också 8-2 och inte går han mållös från isen den här kvällen heller. David Karlsson är väl som gör målet. Här ser ni högerhörnan en gång till som ger Villa 8-2. David Karlsson med sitt 53:e är väl mål för säsongen. Imponerande siffror. 53:e målet alltså. Martin Karlsson var det som rullade in bollen från hörnflaggan. Nu är det öppna spel här. Här kommer Blixt väl. Och det är mål för Tillberga och han gör ju det riktigt vackert, Jens Blixt. Hoppas jag såg rätt i hastigheten. Jens Blixt med reduceringen 3-8. Och så här kommer det nog att se ut nu. Fram till matchslut. Jag är inte alls överraskad om Villa gör 2-siffrigt. Det är faktiskt dryga 10 minuter kvar av matchen. Måns Engström med passningen till Jens Blixt. Han gjorde det där mycket på egen hand. Bra fart, bra kontroll i avslutet från Jens Blixt. Sju mål i den andra halvleken. Och här är det boll fram i banan till Ekholm. Som inte lyckas med den avslutande dragningen. Måns Engström bryter precis i sista stund. Titta på Axel Ekholm här. Ska ta sig förbi. Och Engström sätter klubban till. Och det blir hörna för Villa. Som är uppe i 12 hörnor nu tror jag. Här skjuter Andreasson är det väl. Tillberga muren stoppar. Slag för Tillberga.
Ja, det är nog 11 hörnor jag sitter och funderar på det här, men kanske 11 hörnor som Villa har haft i matchen, och två utav dem har åtminstone givit utdelning. Nu är det Tillberga som är framme och nosar efter hörna istället, Jim Jansson med skott. Så där blir det hörna när han försöker ifrån den kanten. Det ska bli hörna från vänster. Men det är väl Jon Karlsson som räddade det där skottet ut till hörna. Ja, matchslutet mest av akademisk betydelse. Jag, Måns Engström, skjuter rakt på Villaspelare som kan ha varit Martin Johansson. Ja, han tittar lite på benet där. Så kommer Blixt igen. Han är sugen på att göra fler mål. Bra fart på Blixt och fyra spelare med i Tillbergas anfall. Så kommer det ett frislag. Lebedev stoppas lite bryskt, tycker den assisterande domaren där borta. Och 83 minuter på klockan. Hermansson och vidare med fram med bollen. Det är väldigt många Tillberga spelare med i anfallet helt plötsligt. Tillberga som är fulltaligt sen en liten stund tillbaka. Det blev ju ytterligare mål där. Och så är Blixt och Björling på varandra. Och det är där borta ni ska sätta er nu, pojkar, säger domaren. Åker de ut båda två kanske. Blixt som biter sig fast lite i Björling där. Och så tröttnar Björling till slut och slår till. Åt Jens Blixt. Ja, de slåss inte på väg till utvisningsbåset i alla fall. Och det är bra. Vi ser de båda här komma glidandes. Då är det kanske färdigspelat för de här herrarna. Vi får väl se om det blir så pass mycket tilläggstid. Men det ska det väl inte bli om inte det händer något alldeles speciellt. Daniel Andersson. Släpper tillbaka bollen istället Esplund. Är Villaspelarna sugna på att kräma ur det sista lilla extra? Ja, Daniel Andersson visar att hade du lyft den här på min klubba jag kunde ha stött in den på tennis. Men det kom ingen passning. Här kommer ett frislag för Tillberga på mittplan. Hermansson, Lebedev. Känns som att Tillberga har bestämt sig för att träna lite anfallsspel här mot kvalificerat motstånd, ett kvalificerat försvar. Inför kommande uppgifter. Spelar väl inte så stor roll om man släpper in ytterligare något mål. Bara man kan hitta fram till kreativa lösningar offensivt som man kan ta med sig till kommande matcher. Lebedev åker i djupet. Ja, så blåses han av där i den situationen. Ja, det gäller för assisterande domaren att se här. Där kommer kastet. Han har kastat för länge sedan.
Lebedev är ju långt, långt före eller bakom Villas backlinje, men det blir man om man avväger det där på ett rätt sätt i bandy. Det går inte att avgöra på de där bilderna om han är offside eller inte. Men det gäller som assisterande domare att ha den där känslan för när går bollen från klubban eller i det här fallet från målvaktens händer. Det är det skedet som beslutet ska tas. Ny hörna för Villa. Det är i alla fall den tolfte. Det är ingen utdelning direkt på hörnan. Villa får frislag där borta och sätter igång spelet med 2,5 minuter kvar på klockan på den ordinarie matchtiden. Men då är det just nu angivet 3 minuters tilläggstid. Och enligt den kommer matchen att pågå fram till minut 93 då på den rullande klockan i bild. Här kommer Niklas Engström med bra fart. Bollen hoppar till Andersson som skjuter. Och så är det retur från Jon Karlsson och offside på Niklas Engström när han blir kvar i den där i det där området. Det är nog ett korrekt domslut. Här ser ni Engström som står vid Karlsson. Men bollen kommer dit igen. Ja, Villa har gjort precis vad som behövs i den här matchen. Inte kanske bjudit på sitt allra, allra bästa. Men kommer att vinna synnerligen välförtjänt och rättvist. Ny hörna kommer här. Jag tror att Villa har ytterligare någon nivå att plocka fram när det behövs. Jag undrar om inte det här är laget som kommer att ordna det här efterlängtade guldet. Känns så i nuläget. Skottförsök, eller miss får vi kalla det, från Daniel Andersson. Och så kommer ett skott en bit utifrån istället som blir väldigt farligt. När bollen hoppar ut över sargen. Och så har vi alldeles snart 90 minuter på klockan. Men som sagt, det kommer att spelas till 93. Om inte domaren hittar på något alldeles besynnerligt. 3 minuter angivet tilläggstid. Vi kanske ska nämna också Villas återstående matcher. Kommer alltså att ha ett 3-poängsförsprång till Edsbyn som är uppe på andra plats i tabellen. Villa som har Broberg på hemmaplan, Edsbyn på bortaplan och sen är det väl Tellus på hemmaplan också, tycker jag mig ha långt bak i min hjärna, för det är väl så att Villa har tagit hand om den där matchen i den avslutande omgången, trots att det är Tellus hemmamatch egentligen. Vi spelar på tilläggstid nu. Tim Persson med bollen. Och tänk att David Karlsson gjorde mål den här matchen också. Blev ni överraskade? Nej, det blev ni naturligtvis inte. Här kan det komma ett till mål, men det gör det inte. Och det ser ut att stanna vid ensiffrig förlust. Tillvärja. Jag var inne på det att jag trodde att det
skulle bli tvåsiffrigt, men Villa slog av på takten lite efter de här raska målen där som kom i minut 74-79. Det avgörande målet var ju egentligen Johan Esplunds vackra mål fram till 4-2. Där försvann den lilla glöd i Tillberga elden som fanns. Men Tillberga hade reducerat till 2-3. Och så kom Esplund då med snabba skären, de fina kroppsfinterna och skottet. Här är Daniel Andersson som är på väg igenom och stoppas i sista momentet. Några sekunder kvar på matchen. Är det slutmål att tro? Eller kommer det något mer? Nej, det gör inte det, för där blåser domaren Niklas Skog i pipan och slår ut med armarna. Villa har besegrat Tillberga med 8-3. Till slut en bekväm seger, även om Tillberga som sagt hade 2-3 10 minuter in i den andra halvleken. Men sen var det slut på det roliga för Tillberga, och Villa kvitterar ut 2 poäng i den här matchen. Kliver upp på 36 poäng är det väl i tabelltoppen. Och vi kan väl nämna lite om tabellen i samband med att vi visar er dagens resultat ifrån matcherna som har spelats den här eftermiddagen. Det är ju så att Hammarby då, lite överraskande det också, åtminstone att siffrorna är så stora, besegrar Bollnäs med 6-1. Edsbyn, borta seger mot Vetlanda 5-2. Sirius vinner 5-2 också, fast på hemmaplan mot Gripen. 3-3 mellan Tellus och Vänersborg. Broberg Västerås 1-5. Sandviken Kalix 8-6. Och här alltså Tillberga Villa 3-8. Det ger oss en tabell där Villa toppar på 38 poäng, ska jag säga, om jag sa något annat för en liten stund sen. Villa på 38 poäng, Edsbyn 2, 35, Sandviken 32 och Bollnäs 32. Där har ni de fyra första lagen. Om vi fortsätter neråt då, så har Västerås klivit upp på femte plats förbi Hammarby. Båda lagen har 28 poäng. Vänersborg är 7 med 27, Broberg 8 med 26. Tillberga är alltså under kvalsträcket med sina 18 poäng. Sirius strax ovanför med 19. Vi nöjer oss med detta om resultat och tabellplaceringar. Men serieledande Villa är alltså med stormsteg på väg mot seriesegern. Med 6 poäng kvar att spela om, så är försprånget alltså 3 poäng till Edsbyn, dessutom en 22 mål sådär. Då hörni, så ska vi bara hämta andan här och visa er de här 11 målen från eftermiddagens match mellan Tillberga och Villa. De kommer här. Ja, på förhand så var det kanske förhoppningar hos Tillberga om att lugga Villa på poäng i det här mötet. Men ni ser där inledningsvis att Jesper Eriksson gör 1-0 på hörna. Här kommer 2-0 till Villa, Daniel Andersson. Och då hade det gått 12 minuter utav matchen när Villa ryckte åt sig en 2-0-ledning. Lite hopp för Tillberga kommer här när laget ordnar en reducering. Bollen hamnar till slut hos Jimmy Jansson och 1-2 i det läget. Och sen gick det bara 2 minuter innan Jesper Eriksson gjorde sitt andra mål i matchen. Han kommer påpassligt här från högersidan framför mål och får in returen bakom Kevin Sterner.
3-1 paussiffror i den här matchen, ledning för Villa. Här kommer 3-2, reducerat, Tillberga. Jimmy Jansson med sitt andra mål i matchen. Men pass på nu, för här kommer säsongens delikatess. Kanske är det det. När Johan Esplund kroppsfintar och skjuter stenhårt i krysset 4-2. Det här avgjorde den här matchen mellan Tillberga och Villa. Även om det skulle komma många fler mål så rann all energi bort från Tillberga-spelarna. Här har vi en situation där Tillberga ska spela undan bollen. Den kommer tillbaka ganska omgående och det är Tim Persson som styr in 5-2 för Villa från nära håll. 6-2 kommer 2 minuter senare på hörna. Daniel Andersson med nummer 83 på ryggen tar bollen och klipper in 6-2 högt i Tillberga buren. Sen kommer också 7-2. Daniel Andersson spelar fram Petter Björling som åker lite kringelikrokar innan han vispar in 7-2. Och 8-2, han gick inte mållös från isen den här dagen heller. David Karlsson med sitt 53:e mål för säsongen på hörna. Och så avslutade Tillbergas Jens Blixt målproduktionen i arenan i Västerås med den här genomåkningen. Mycket vacker utav Jens Blixt, Tillberga-spelaren. Han skyfflar in 3-8 och fastställer därmed slutresultatet i den här matchen. Tillberga-Villa slutar 3-8 och Villa rusar alltså mot seriesegern i bandyns elitserie. Och därmed hör ni, så har ni sett den här matchen mellan Tillberga och Villa. Nu stundar ett bandy-VM. Bandyplay.se är med er igen när elitserien fortsätter. Och det gör den ju en vecka in i februari ungefär. Då slutspurten kommer, då ska i princip det slås fast vilket lag som vinner elitserien och de här placeringarna i slutspelet. Och så ska det också ges ett svar på om Tillberga eller Sirius får kvalspela. Det är väl det det handlar om, det återstående utav bandyns elitserie innan festen drar igång på allvar. Slutspelet ska bli väldigt intressant att följa, både slutet på grundserien och SM-slutspelet som tar vid därefter. Produktionsteamet och jag som heter Pelle Marklund, vi säger tack för den här eftermiddagen, kvällen, och som vanligt så hälsar vi er välkomna tillbaka till bandyplay.se och kommande evenemang. Nu säger vi ha en fortsatt trevlig söndagkväll. Programmet presenteras av Svenska Bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank.